Flying close to you, feeling your heart beating, and I wonder what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing, and then I kiss your eyes and think that we're together, and I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Nu? Ja. Alltså sötare kossa, det vet jag inte om jag någonsin har sett. Nej. Ja, jag kan väl hoppas att de där online-folket där i den blå stapeln, att de är lite duktiga på att googla fram Bovaer. Ja. Jag tror inte den där kossan får Bovaer i varje Nej, fall. hon får inte komma. Hon Nej. får inte Bovaer. Nej. Det är ett personligt konto från en dansk bonde som 2025 då delar sina erfarenheter med Bovaer med oss. Kossorna får diarré. De får diarré från Bovaer. De får feber på 40 grader och mer. Och 40 grader är inte jättehögt för en ko, utan det är som man säger förhöjd temperatur. Ja. Men Mjölkstockning får de i varje fall. ja, det är inte heller så himla jävla lyckat. Ja. Och de producerar mindre mjölk och de försöker att vägra att äta maten som det är Bovaer i. Men på grund av ekonomiska skäl så kan inte bönderna, de kommer inte undan. Och de ska ju veta, folk säger han, att Bovaer är djurplågeri. Och sen är det dessutom någonting nästan outtalbart Ja. syra i Ja, mjölken. som var- Och det var giftigt det var för giftigt. människor. Ja. Så bönderna ska både hantera giftet hit och giftet dit. Och plåga kossorna. Och plåga kossorna. Ja. Aj, det här är så bedrövligt. Så fortsätt att mobba Arla som ju definitivt Ja. håller på med den här skiten Ja. i Sverige. Och där är väl de här trevliga EU-folket, Ursula i toppen, som vill att vi ska ha det där. Alltså det namnet låter som en spya. Ja, det gör det. Ja. Och de pengar som de har fått som ska gå till andra saker då. Där har de betalt folk för att de ska protestera. Va? Jo, de ska protestera. Vänster- och klimatorganisationer får stöd för att bedriva otillbörlig politisk påverkan. Jaha, Ja, vad fint. ja, det är det vi betalar för alltså. Jag vill inte vara med i EU. Nej. Nej, det vill inte jag heller. Alltså det är inte lagligt. Nej, det är inte lagligt det de håller på med. Men det är kanske dags att sätta stopp för dem då. Hade hon något att säga, den där kärringen också? Ja, fast det var faktiskt 2 år sedan jag sa det här. Ja. Men jag har inte hört det förut. Europe is the values of the Talmud, the Jewish sense of personal responsibility, of justice, and of solidarity. Ja, det är inte bara i EU. Alltså EU-styrelsen där puckon. Nej du. I franska styrelsen. Kan man säga så? Ja, nej, man får inte utmana Macron i varje fall. Nej, det går Nej. inte. För gör man det, så då blir man åtalad för det ena eller det andra. Där har vi, han heter Erik Sumur. Han blir åtalad för antisemitism. Problemet är bara det att han är jude själv. Men det har ingen betydelse. Nej. För förintelseförnekelse. Ja, Ja, det, hemska tankar. ja. Här kommer det ännu hemskare tankar. Ja. Vad som finns i luften. Tungmetaller. Aluminium. Och sen är det kadmium, 2 olika varianter där. Några versioner av kvicksilver. Ja, kvicksilver är inte alls bra. Och sen bly. Ja, man blir lite trött. Ja, vi tittar lite på en film här från där. Pathogens are delivered via nanoparticulates, bypassing our immune systems and embedding themselves in our bodies. The implications are staggering. If Freeland is right, we're not just dealing with environmental manipulation, we're facing a form of biological and psychological warfare. The very air we breathe is being weaponized, and the consequences are only just beginning to unfold. But there's more. Freeland argues that this isn't just about controlling the weather or our health. It's about maintaining a global wireless smart grid,
a C4 system that integrates communications, computing, and surveillance. This system, she claims, is being powered by the very atmosphere we're living in. The secrecy surrounding these technologies is profound. Whistleblowers are silenced, and those who speak out often face ridicule or worse. Freeland cites the case of Clifford Carnicom, a researcher who has faced death threats and hacking attempts for his work on chemtrails and morgellons. So, what can we do? Freeland urges us to educate ourselves and demand transparency. She calls for a global awakening, a realization that the fight for our planet is also a fight for our freedom and our very humanity. In the end, Freeland's message is clear. We are at a crossroads. We can either continue to be passive observers, or we can take a stand and fight for the future of our planet. The choice is ours. Thank you for joining me on this journey. I hope this episode has opened your eyes to the hidden forces at play in our world. Ja, det är äckligt det där. Jätteäckligt. Såna här konstiga, liksom blåaktiga saker hittar de i, tar prover på den här dimman och chemtrailsen. Killtrails kallar de det Ja, nu. Biologiskt exemplar, det är alltså inte en metall eller någon flaga från men det någon låter ju som att det skulle vara något mikroplast. biologiskt. Något som... fy fan vad äckligt. Ja, äckligt är det i varje fall. Det dök upp här att svenska skogar binder mindre koldioxid. EU-böter hotar. Ja, det där med EU-böter och så, det kan vi ju skratta åt, höll på att säga. De är inte Up kloka. yours. Up yours. Men vi såg ju på Redacted, de hade han geoengineeringwatch.org killen där i onsdagens avsnitt var det nog. Och han pratade ju om hur skogen på grund av kemtrailsen inte kan ta upp koldioxid. Skogen blir ju sjuk. Så den kan inte ta upp. Allt blir sjukt. Ja, så skogen dör på grund av det här och att inte skogen kan ta upp koldioxid som den ska göra. Så nej, inte. Ja, men det är ju en jättesmart idé. Ja. Då besprutar man först Ja. så att alla mår dåligt. Ja. Och sen så bötfäller man Ja. då skogen för att bli sjuk av det man fyller Ja, men på det här med. låter ju inte klokt heller. Skogen har tagit upp 13,9 miljoner ton koldioxid mindre än beräknat 2021-25. Och hur fan mäter de det? Jag tror inte de gör det. De bara säger det som är håll avstånd, du smittar. De bara chansar lite. Ja, vi hade ju den här var det förra eller förra veckan. Att växterna tappar aptiten på koldioxid på grund av Det varma klimatet. På grund av, nej, det var nog inte det varma klimatet. Men att skogen tappar aptiten. Ja, Ja. det verkar ju Det tyvärr är inte bara vara... kossorna. Även skogen. Nej, det verkar ju tyvärr vara sant. Alltså. Bedrövligt. Ja, det är bra att det finns vakna människor som slår larm. Ja, och sen har vi någonting mer här då. Farliga miljöföroreningar. Mer än vanligt i svenska blodet. Nej, inte mer än vanligt. Det är för första gången man Ja, har för hittat första gången. Ja, syntetiska just det. fenolära antioxidanter. Ja. Det är du. Ta det till frukost. Kan det ha att göra med det här också? Då säger de att det beror på plaster. De skriver plastförpackningar. Ja, de är väl inte oskyldiga de heller. Men det kanske är alltihopa tillsammans. Ja, det är ju väldigt mycket konstigt. Det får man ju lov att säga. Men det får vi kanske lov att säga att vi är väl inte riktigt lika illa drabbade än så länge här som i USA. Nej, där borta är det ju värre på alla vis. Ja. Men jag hoppas de verkligen inte har tag i det där. Det verkar väl som att kanske att det är på gång någonting. I varje fall om jag förstod på det här på Redacted. Ja, för det går inte. Nej. Och jag menar, om man ska göra Amerika hälsosamt igen, då har han väl lite att ta tag i. Ja, det har han lite att ta tag i, verkligen. Men det var ju tydligen så att det var många som inte vågade komma fram och berätta. Nej, men det är klart. Nej. De vill väl leva. Ja, herre min skapare, säger jag bara. Men i Sverige så där fångar de in koldioxiden och ska lagra den. Ja, först så sprutar vi så skogen inte kan ta hand om det. Och sen lurar vi folk att vi måste paketera den. Ja. För då blir den livsfarlig.
Var ska vi ha den då Ja, någonstans? jag vet inte. Men det var ju det här med... Jo, men mitt i centrala Stockholm. Ja, där packar Där vi ihop. packar vi ihop Där det. packar vi ihop alltihopa. Och då blir det jättekoncentrerat och då blir det farligt. Det kan jag tro på att det blir farligt när det blir för paketerat. Ja, det skulle inte förvåna mig. Nej du, det är hög tid att ställa våra politiker till svars om det nu går. Ja, om man får det. Nils här från Malmölistan. Ursäkta, stör jag? En liten fråga bara. Hur tänker du att integrationen i Malmö ska fungera om svenskar blir i minoritet? Alltså, vad är det ens för fråga? Och varför ska jag svara på den till dig? Ja, du kan ju svara om du vill eller inte, va? Men det kan ju vara ett problem. Du vet att jag inte vill svara på dina frågor. Men du är ansvarig politiker i Malmö och vill inte svara på frågor. Just dina frågor när du springer efter och du gör det väldigt ofta. Så att nej, jag svarar inte på dina frågor. Det vet du. Men om det är ett område som det inte finns knappt några svenskar Det är i. någonting som är svårt att förstå. Kan du vara vänlig och respektera att jag säger nej? Okej? Men tror du inte att folk vill veta svaret på den frågan? Vad är detta för bemötande man får av politiker? Att de inte vill svara på frågor. I Malmö har vi jättestora problem med integration, med segregation och det skapar getton. Men det vill hon inte svara på. I Italien så blir det ett jävla liv när italienarna blir lite griniga. Ja, det gör det. De knyter näven hårt på utsidan byxfickan. Ja, de protesterar. Ja, De vill ha sjukhus och inte missiler. vad konstigt. Det var jättekonstigt. Göran Geider, han är också lite konstig. Han slutade äta på McDonald's i protest mot USA. Det var inte en tanke på att det kanske är hälsovådligt att äta på McDonalds. Nej, det Han fanns inte. Han tar en korv Men istället. jag förstår inte på vilket sätt han straffar USA. Jag fattar inte det. Är det inte franchisingfirman det där? Ja, han McDonald's? straffar ju någon svensk som äger den där franchiseavtalet. Ja, för de får väl betala ändå om det är någon Och sen licens. får väl de då gå hem, för de får inga jobb. Ja. Så han straffar ju svensken. Ja. Vad duktig han var. Och vad gör man när man byter bil? Jo, man springer till tidningen. Ja! Snabbt som attan springer man dit och säger ja, minsann ingen Kia längre. Eller Kia, det hade han skaffat. Ingen Tesla längre. Ingen Tesla längre. Nej. Intresseklubben noterar. Herregud. Ja. Sen förstår du. Moderaterna, Ulf Kristersson, de lovar minsann. Ja, de lovar tjockt. Höll de tunt eller runt eller? Ja, det kan man nog säga. Vi ska återinföra tjänstemannaansvar. Ja, vad vart det då? Det vart en lag som att man inte får förolämpa tjänstemän istället. Ja, det är underbart. Istället. Då undrar jag faktiskt, nu ska de ha statister till Västervik, där har vi fått av en tittare som har skickat in till oss. De ska ha en sjukvårdsövning vecka 19 i Västervik och de vill ha frivilliga som ska spela skadade och sjuka som statister. Om man förolämpar en sån, är de tjänstemän då? Eller är de bara statister? Jag vet inte var gränsen går. Nej, Nej. man får fråga innan man förolämpar. Nej, fy fan. Ja, vi ska i varje fall fortsätta och så akta oss för Ryssland. Ja. Ja, var den 9 april tror jag det stod där på Men alltså, Expressen. de har hotat oss med ryssen så länge jag har levt, och det är i 64 år. Ja. Så skulle de inte ha tagit oss redan om de hade velat Ja, haft det är oss. ungefär som de här ejlisarna. Ja, Alltså vill de haft oss så skulle de ha tagit oss för länge för sedan. länge sedan. Men de ger sig inte, de fortsätter att tjata. Ja. Och om nu ryssen ska ta oss, Ja, har de tänkt igenom det här? nej, inte ett dugg. Låt oss säga. River matlager för att de ska boende omkring ska få sjöutsikt. Men om ryssen tar oss behöver vi ingen mat då, menar de. Jag tycker snarare att man inte behöver någon sjöutsikt också. Ja. Prioritering. Prioritering. Men då är det ju bra att de inför ett nytt larmsystem om ryssen ska ta oss. Jaha, Ja. och så ska de skicka MSB där vet du. Ja. Post- och telestyrelsen och så Ja. skicka sms. Nej, men de kan väl inte ha mitt telefonnummer? GDPR säger jag bara. Vad skrattar du åt? Det skulle de aldrig ha kartläggning. Aldrig, nej. Nej. Jag förstår att tekniken används redan i Ukraina, bland annat. Så de har sms-numren till Ukraina också? Ja, Men
Jag vet inte vad man ska varna för, det har jag inte förstått. Nej. Nej. Nu får de skjuta. Försvaret får skjuta. Det har varit miljötillstånd som har stoppat Ja. försvarets möjligheter att öva. Men miljön är Jag inte kan så slå ett viktig längre. övningsslag med batongen. Nej, vad händer med koldioxidhalten om man skjuter i skogen? Är det någon som vet det? Ja, hörs det om man skjuter i skogen? Om ingen är där. Det är sådana där existentiella frågor. Den här är också så fin. Det är en lärare som har skickat olämpliga sms till sin 13-åriga elev. Tusentals, och många av dem var olämpliga. Tusentals. Han jobba? Ja, jag tänkte precis säga det. Ja, i alla fall då så vart han polisanmäld. Utredningen lades ner för han hade inte begått något brott. Nej. Nej. De sparkade honom. Mm. Och han fick en annan skolanställning som han fick sluta på för personliga skäl. Alltså så här är det. Det är synd om en. Ja, Han vart inte dömd, så det är klart han ska ha 450 000 kronor i skadestånd. självklart. Ja. Det är ju Sverige. Ja. Ja, dramatisk ökning av elever som behöver anpassa grundskolan. Och det låter ju lite lugnt ändå. Ja. Anpassad grundskola. Men Ja. de pratar om det som man kallar särskola. Och det är ju på riktigt barn som mår illa. Ja, verkligen. Alltså en ökning från 181 till 380. Det är rätt så kraftig ökning. Ja, den är väl i princip dubbel. Ja. Vad kan det komma sig? Kan det vara besprutningar från himlen och i armen och Ja, det kan nog vara en maten? väldig massa. McDonalds kanske är bra att hoppa över där Nej, det uppe i kan nog vara Norrbotten. Det kan nog vara en blandning av både det ena och det andra. Ja. får man lov att säga. Fy fan. Men nu blir det bra för snattarna i varje fall. Ja, men de måste vi ta hand om. Ja, då tar vi hand om förstås. Ja. För på grund av rådande prisutveckling så höjer de värdegränsen. Ja, så man får snatta lite mer Man får innan det snatta blir lite något. mer innan det blir något. Ja, men gud så bra. Ja, men det är fint tycker jag att de Det är engagerar sig. omtänksamt. Ja, Agnes Wold, den är ute och stoppar huvudet i getingbon hela tiden. Ibland är det vettigt, han säger, ibland är det helgalet. Ja. Jag vet inte. Nej, man vet inte så noga. Men omvändelseförsök av personer som anser sig ha fel kön. Ska det vara en förberedande lagstiftning nu för att förbjuda? Ja. Det är alltså någon som säger att jag är en katt. Så får man inte säga, du är inte en katt, du är en människa. Det var lite överdrivet. Nej, men det är ju det. Ja, Fel kön i och för sig med eller utan snopp då. ja, det är det ju. Men då ska inte jag få prata med min egen unge om så skulle vara. Nej, Herre min skapare. Den här världen börjar bli lite lattjo. lite lattjo får man lov att säga. Det är en man i Örebro som blev åtalad för att han har varit kritisk mot dragqueen-artister. Minsann. Och han säger att han tyckte kritik om pedofili riktat till dragqueen-artister kan leda till dom mot en man i Örebro som ogillade teater. Är de tjänstemän? Man får inte ogilla dem. Nej, det får man ju inte då. Nej. Men då är ju frågan, för det står också att det handlar om kritik baserat på en grupp människor och deras könsidentitet. Är det kvinnor eller män då? Eller vad är det för något som han har liksom gjort sig dum Man mot? kanske försökte omvända dem. Vem vet? Nej. Heja Örebroaren säger jag bara. Den här är ju lite rolig. Ja. Min morfar har haft samma tvättmaskin sedan 80-talet. Den fungerar fortfarande. Aldrig behövt byta den. Samtidigt som man nu för tiden måste köpa en ny vart 50 år. Jag kan säga, jag kan slå han. Ja, I det mitt kan du. hus där jag bor, i källaren där, så står det en tvättmaskin som har stått där innan jag föddes. Ja, Och det är länge. det är länge du är gammal. Jag är gammal. Den fungerar fortfarande. Vi tvättar mattor i den. Ja. Ja. Nej. Varför skulle man bygga för att det ska hålla? Då tjänar man ju inga pengar. Nej, det är dumt. Sen tycker jag den här är så fin. Tyska tingsrätten dömer journalisten på bilden. Nej, journalisten som har gjort den här bilden till fängelse i 7 månader villkorligt för att ha lagt ut ett satiriskt meme som visar vänsterinrikesministern som är på bild där hon håller en falsk skylt. Jag hatar yttrandefrihet.
Och det Och kan så man ju blev nästan... det 7 månader på det. Det säger ju allt liksom. Ja, hur kan det vara fel? Hur kan det vara fel, ja. Men det är väl som Ursula säger. Social media får inte förstöra demokratin. Nej, Nej. demokrati, jag undrar vad det betyder för dem. Ja, det kan man undra. Ja, Det kan de undra i England också. Där arresterar polisen ungefär 30 om dagen för kränkande inlägg på nätet. Då undrar man, var de tjänstemän? ja. Det är otroligt. Ja, det får man allt lov att säga. I USA på 1914 någon gång så skulle man skeppa över sin lilla dotter till mormor. Och när de jämförde priserna då på att sätta henne på tåget och skicka henne som postpaket, så tjänar de pengar på att skicka henne som postpaket. Så efter det här så ändrade de lite lagar vad man fick skicka. Jag tyckte det var söt. Ja, är Ryssland i farten igen. Jaha, vad har de gjort nu Ja, då? de gör terrorattacker. Jaha. Ja. Fruktar den tyska utredaren. Ja, han är rädd för det. Ja. Ja. Ja, du. Trump stoppar 3:e världskriget, säger Kreml. Mhm. Ja, Det är bra. det var väl snällt. Ja. Ja, vi får väl se om han stoppar ett krig till då. Netanyahu ser inte så nöjd ut i varje fall med de utsikterna. Having direct talks with Iran, and they've started. It'll go on Saturday. We have a very big meeting, and we'll see what can happen. And I think everybody agrees that doing a deal would be preferable to doing the obvious. And the obvious is not something that I want to be involved with, or frankly, that Israel wants to be involved with if they can avoid it. So we're going to see if we can avoid it. But it's getting to be very dangerous territory. And hopefully those talks will be successful. And I think it would be in Iran's best interest if they are successful. We hope that's going to happen. Har huvudet varit påskruvat på, så vet jag fan om man inte hade blivit glapp. Han såg lite rolig ut. Ja, minsann. Och Trumps pressekreterare, hon svarar inte på frågor från de som har såna they, them, he, she, this i sina e-mail-signaturer. Men det är ju vuxna människor. Journalisterna de jobbar ju. Ja. Sitter de och skriver en massa sånt trams i sin avsändning. Ja, det måste Så man då skulle jag skriva väldigt undrande, vacker, sjunger bra, dansar lite sämre då. Varför? Jag tänker så här, de som håller på med det där tramset, de ska komma ihåg att kroppen består av jättestor andel vatten. Ja. Och när man håller på så här, då tycker man nog inte om sig själv riktigt. Nej. Vi ska titta på vad som händer med vatten man inte tycker om. In 1994, Japanese scientist Dr. Masaru Emoto proved something extraordinary. Your words physically change the world around you. Dr. Emoto had students speak negative words like, I hate you, and you're a failure to one set of water bottles. Another set was treated with kind, loving words like, I love you and thank you. After freezing the water and viewing it under a microscope, the results were astonishing. The water exposed to negativity formed chaotic, distorted patterns. Meanwhile, the water blessed with positivity crystallized into breathtaking, harmonious shapes. Here's the mind-blowing part. Over 70% of your body is water. That means every word you speak creates a ripple effect in your cells, shaping your energy, health, and even your reality. Speak love, speak gratitude, speak power into your life. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Papperskopp. Fel. Det här är faktiskt en plastkopp med papper utanpå. Kolla här. Jag lägger den i blöt ett tag och skrapar av pappret. Då ser du tydligt att det faktiskt är en plastkopp du får, som dessutom är känslig för höga temperaturer. Så vad händer när du får ditt varma kaffe i den här plastkoppen? Jo, det läcker mikroplaster. Modern forskning visar att en sån här kopp kan släppa ut upp till 25 000 mikroplastpartiklar i ditt kaffe på bara några minuter. Vad händer då i kroppen när vi får i oss mikroplaster? Vi vet inte exakt. Men studier på djur visar att mikroplaster kan spridas till organ som hjärta, lungor, moderkaka och foster och påverka immunförsvar, tarmflora och hormoner. Så varför chansa? Jag tar med min egen kopp som jag har i bilen så slipper jag fundera. Spara och tipsa en kompis som dricker mycket kaffe på stan och följ mig för fler enkla hälsotips. UFO.
Ja, det blir lite UFO. Minsann. Eller vad man ska kalla dem. Ja, att de är flygande främmande föremål, det kan vi väl vara överens om. Ja. Och då, UAP, jag tycker det är bara löjligt. Den här så hänger det ju en gubbe där. Ser du det? Mm. Jag vet inte vad jag ska tro. Men det kittlar ju lite. Det gör det ju. Ja, vi vet inte. Det kan vara om den synvilla eller vad det är. Men det samtidigt tycker jag är intressant om de här klåterna. Det är jätteintressant. Ja. Man vet ju inte Nej. vad det är för något. Och sen när man hittar sådana här gamla grottmålningar. Ja. Som i stort sett Ja, visar gamla samma nyheter sak. blir som nya. Ja, det kan man säga. Ja. Ja, här har vi Transformer också. Ja. Den ser lite lustig ut, måste Ja, jag säga. det får man väl säga. Sen kommer det från lite mer, vad jag tror, trovärdiga källor. Skywatcher. Han Jake som... Ja, som plockar upp ägget. Ja, precis. Som har varit på News Nation och Stephen Greer har väl pratat med honom också. Ja, de har ju en grupp som heter Skywatchers. som håller på och kallar på dem. Han använder någonting som man kallar för dog whistle, hundvisselpipa. Fast det är lite mer invecklat än så. Kan nog vara lite mer än så kanske bara. Annars skulle alla hundarna komma också. Ja. Men de har i varje fall klassificerat de här i 9 olika typer. Vi kollar på filmen när de pratar om det. To make sense of our data, we had to define a lexicon and we based it on flight characteristics. We've broken the UAPs down into 9 classes or types. Some of these classes may be the same UAP under different flight configurations, but at this point, given their behavior, we're confident they don't align with conventional or terrestrial explanations. Each UAP class has different characteristics. Some shimmer, some tumble, some spin. Some look like they're alive and they just fly like a living object in the sky. UAPs are extremely hard to image. What is seen with the naked eye is generally not what is seen under camera. The Class 1 often spins, tumbles through the sky. Craft looks like a black body. It appears to flash, pulse multiple times per second. There appears to be some kind of cloud or vapor around it. We've seen Class 1s in formations up to 22, 23, flying in different flight formations, different flock formations. The Class 2 is the classic tic-tac. We've seen it in groups of 2 to 3, often flying very erratically. We've seen these a couple years in a row, and usually we see them in groups. The Class 3, the blob, a pulsing, vibrating cloud. There's something, maybe perhaps a cylinder kind of in the middle that has a different light like a flame, and then it vibrates and pulses as it moves through space. The Class 4 is your orb. We've only seen it in infrared. But the Class 4 seems to only come during certain activities in conjunction with perhaps the Class 1. We don't have enough data yet to confirm. The Class 5 we call the manta ray. It seems to tumble and rotate as it moves through the sky. Class 6 is Bright Star. That one vibrates very, very fast. It literally looks like a crystal in the sky. The Class 7 is the jellyfish. It's probably about 2 meters across. The head is purple and black in color, and then it has tentacles. The Class 8 we call the hornet. It looks very similar to the Class 7, the jellyfish, except for it's bigger, and it's almost like a jellyfish carrying something. And then the Class 9 is the egg. The Class 9 isn't something we have a lot of data on. It's very limited. We have it as Skywatcher during our California event. It's an emerging class, and we have strong evidence that it probably exists, but we don't have data to concisely describe it. Häftigt. Visst är det. Och nu hittar de ett klot igen. Ja. Jag är lite fascinerad av klot. Jag börjar fundera på, kan det vara så att de där time-tacklerna, de finns inuti den där kloten? Ja, men så kan det ju vara. Ja. Eller att de bara inte syns i ett visst läge för oss. Så kan det också vara. Ja, gissa kan vi göra hur länge som helst. Fränt är det. Crazy stuff, broad daylight. Here we go again, Blake. Look at this thing. It just hovers over the city line there, and it's moving this time left to right. This is perfectly spherical, and if this thing's metallic, it's going to be heavy. I'm estimating this thing to be, I don't know, 6 to 10 feet in length, and it's full size. What I like about this too as well, we got a picture of this thing that
it shows it land and it's on the ground, and this person gets a close up. Look at this thing just bank straight down. Again, just unconventional. And then he runs towards this thing, and there it is. Boom. Look at this thing. What is it? Look, it's huge. Now, I want to know what happened after that video just cut. If he actually obtained this object, put it in his pickup truck, and brought it back home. If you did, contact us. We want to find out the meta behind this. What's the meta propulsion behind this object, guys? What's keeping it up in the sky? How is it able to perform these maneuvers like this? Intressant. Ja. Man kan verkligen undra vart tog det vägen sen. Fortsättning på filmen. Var det Hoppas de hittar den. Ja. De är intressanta de här kloten. Här finns det i alla fall en Juanito Yuan som ägde ett sånt. Och i den här så kunde man alltså se någon holografisk bild av en icke-människa, som man säger då. Ja, någon alien av något slag. Och efter att jag hade sett den i det här klotet så materialiserades den i rummet tydligen, om jag har förstått det här rätt. Hans säkerhetskamera fångade upp de här bilderna. Ja. Han kom in i hans hus och flyttade på soffbordet. Men jag flyttade klotet på Ja, det står faktiskt inte så. Ja, jag flyttade metalliska klotet och flyttade runt på soffbordet, om jag förstod det här rätt. Det kanske är en sån där som i Harry Potter, en flyttnyckel. Kan vara så. Kan vara så. Ja, jag har haft flera som har ägt sådana. Ja, de har ju betett sig lite lustigt. Ja, mycket märkligt. Ja. Och sen har vi en från Utah. Också en sån här säkerhetskamera som fick en bild. Man vet ju inte om det här är sant eller om det har vi inte en aning om. Vi bara undrar. Vi undrar vad är detta? Ja. Ja, men det kan man faktiskt göra. Man kan undra. Och det måste man ju få göra, för det är ju väldigt många trovärdiga som berättar om sånt här. Ja. Och det här är från Turkiet, om jag förstår det här rätt, alltså 2008. Som de hade lyckats fått en bild. Här kommer en film här, och det är alltså det skeppet, och de sitter alltså där uppe i det här skeppet. I mitten där uppe I sitter mitten det två där små uppe. huvuden. Ja, det är någonting som avtecknar sig där i varje fall. Yine buldum ben. Yine buldum. Ulan nedir bunlar ya? Arkadaş nedir bunlar ya? Böyle bir şey var mı? Bak yapma. Yapma be. Jesse Röstenberg. 1954. Staffordshire, Storbritannien. Där såg man också någonting med några gubbar i. Ja, skivformad med en kupol svävande. Ja, vi får lyssna på när de pratar om det. It was stationary, this thing, and it was bright silver in colour, and it had a dome. I could see the occupants in it. You saw people in it? I saw people in it. There were two people in there. They had long golden hair. They had a sort of a polo neck jumper affair, like a ski top suit, in pale blue. They had beautiful faces. I shall never forget their faces as long as I live. These people were beautiful people. That's the only way I can describe them. Så säger de golden hair och så visar de kritvithåriga teckningar. Det tycker jag är dåligt. Ja, det är intressant. Jättespännande. Ja, då har vi James Webb-teleskopet som har upptäckt planeter av Jupiterstorlek i rymden. De flyttar omkring lite hur som helst och åker runt i par. Okej. Det är någon som har kastats ut sina banor på grund av gravitationsstörningar, säger de på NASA. Jaha. Ja, kan vi tro att det kan vara något annat kanske? Ja, vem vet inte du? Vem vet inte jag? Inte jag heller, nej. Här har vi någon bild från Stephen Gears arkiv. Ett fotografi som han säger är det första fotografiet på en alien. Autopsy, nu vart det ju lätt svårt då. Ja, men nu, varför fick jag hjärnsläpp nu då? Ja, men du är ju gott sällskap. Obduktion heter det på svenska. Självklart. Ja. Ja.
Ja, inte vet jag. Nej, inte jag heller. Men Greer tycker jag ändå känns... Han tillhör dem jag ändå litar på. Det kan gå över. Ja, det kan det. Ja, sen har vi i Ryssland. I början av 1980-talet genomfördes ett experiment för att kalla på ett UFO. Det här gjorde man vid en militär skjutbana i Astrakhan, och det är ett gott äpple, Astrakhanregionen. Då hade experter insett att UFOn sågs väldigt ofta i områden med förhöjd spänning, det vill säga vapentester eller mycket militär hårdvara samlat på ett och samma ställe. Man kan säga att under experimentet så lärde vi oss hur man kallar fram ett UFO. För att uppnå det skulle det bli en kraftig ökning av antalet flygningar som utförs med stridsflyg och mycket rörelse av hårdvara. Sen dök UFO upp med en sannolikhet på nästan 100%, sa Jeremenko. Enligt honom såg de flesta av dem ut som lysande sfärer. Det var en av de där 9 vi såg på bild. Ja. Blob kanske. Med tiden blev alla deltagare i experimentet så vana vid de här fenomenen så att de tog dem för givna. Några försökte till och med få kontakt med föremålen, och då gjorde de så att en person på marken skulle vifta med armarna 2 gånger till höger och 2 gånger till vänster. Och bollen i himlen skulle reagera på det och genom att svänga 2 gånger till höger och sen 2 gånger åt vänster. Och de har ingen aning om hur de ska kunna förklara det, för det funkar ju tydligen. Ja, det gör ju tydligen det. Ja. Alltså, Ryssland var lite före Skywatcher nu då, måste jag säga. De är mycket före i väldigt mycket. Och till slut så kom militären tillsammans med forskare som deltog i experimentet fram till 3 huvudsakliga slutsatser. För det första kan dessa vara naturfenomen som modern vetenskap ännu inte kan tyda. För det andra kan det vara amerikansk eller japansk spaningsutrustning. De skyller inte på ryssen. Nej, inte det. Och för det tredje kan det vara utomjordiska föremål. Ja, och sen så drog de också slutsatsen att 50% av UFO-mötena är kopplade till hav. Och 15 till med sjöar. Så de tenderar att hålla sig vid vattnet. Intressant. Men de har ju sett det nu också, att det är mycket som åker upp i vatten och mycket vatten. Jag har en vän som körde på E18 och körde tidningar som körde tidigt. Och hon såg alltså en sån här köra ner vid Sandviksbadet i Möckern. Jaha du, minsann. Ja. Jag gillar lite mindre plättar också. Ja. Ja, Herrbing skapare. Nu vi ändå var i Ryssland så kan vi nämna det här då. De hittade en bortglömd civilisation under rysk mark. En gammal stad från bronsåldern då. Ja, det var länge, 3800 år sedan. Ja. Noggrant planerad. Och så var det där en massa besök av västerländska forskare och sådana här saker. Men Och de skrev jättemycket i tidningarna och pratade om det på tv. Inte ett dugg. Ja, intressant. Och så avslutar de med att skriva: varför har inte ett av 1900-talets största arkeologiska fynd kommit in i det globala medvetandet? Kan det vara att det bryter mot för många accepterade sanningar inom fnuttar? Som så mycket annat, ja. Som så mycket annat, så kan det nog vara. Kommer ni ihåg den där blåa snurren som var för några veckor sedan här? Det är läcker. Ja. Som de sa var fryst raketbränsle som Elon Musk var skyldig till. Ja, Elon. Var det inte en Tesla så var det en raket. Jajamensan. Eller så var det någonting helt annat. Det är väldigt konstigt att det finns såna här ristningar och arkeologiska grejer med precis samma mönster. Och inte bara det. Nej. Van Gogh gjorde ju en tavla. Ja, Någon gång mitten, slutet av 1800-talet levde ju han. Påminner också väldigt mycket om. Ja. Eller har det något samband med Hopi-folket? Så kan det vara. Men en indianstam i Amerika, va? Ja. Deras legend om Kashina, den blå stjärnan. Då kommer reningsdagen, när reningsdagen börjar. Och sen kommer den 4:e tidsåldern från vilket de tror att vi är i nu och sluta, och den 5:e kommer att börja. Jaha. Ja. Och den här blå stjärnan då, det är en ande ihop i legenderna. Ja, vi vet inte. Vi vet inte alls. Nej, vi vet inte värst mycket. Ju mer vi lär oss, ju mer förstår vi att vi har missat. Ja, enligt Hopi Blue Star-profetian så kommer
folk att tappa förståndet till i slutet på den 4:e tidsåldern. Ja, håller de på som de gör nu då ska och när den här stjärnan kommer så är det alltså ett tecken på att nu börjar folk bli galna. Jaha, då är det dags då. Då är det dags, ja. Ja. Hopi-folket, ja. Hopi då hade en legend, eller en berättelse, som en man som hette Robert Morningsky fick till sig av sin anfader. Och i den berättas det om hur jordens uppkomst och hur människorna, om rymden, planeternas uppkomst och alltihopa det här. Ta en liten lyssna på Billy Carlson när han pratar om det där. You come across this and you're like, okay, let me see if there's some truth to this because I'm seeing this across multiple ancient Indian texts. Right. Any other texts referencing this? The Terra Papers, an ancient indigenous American text as well. Okay. Very little known text that hardly anyone talks about. The Hopi tribe elders have written this book based on that text and published it actually. It's called the Terra Paper, so that it wasn't just in indigenous lore, but it made it finally to publishing. So it's actual text that we can all read and get access to. Det här är en man med den vackraste handskrift jag har sett, tror jag. Robert Morningsky. Vackert namn skulle jag vilja säga också. Ja. Känns nästan lite taget. Ja, han är ju indian. Ingen Svensson där inte. Han skriver i alla fall, det här är tydligen 1996. Vi är inte ensamma, astronomerna har fel, vetenskapsmännen har fel. De är här, men vi kan inte se dem, för de gömmer sig. De gömmer sig precis framför näsan på oss. Vi är deras betjänter, vi är deras slavar, vi är deras ägodel, vi är deras. Det låter ju inte så trevligt. Det lät inte ett dugg trevligt. Nej. Ja, det är mycket bilder i de där terrapapperna i varje fall. Där har vi en bild som visar galaxer i mina braxer. Nej. Jaså, nu fick vi mer information än vi ville ha. Är det så där det ser ut som att gå och duscha, tror jag? Olika... Jag har kli. Ja. Tyst nu. Olika planeter och deras invånare som de beskriver i de där terrapapperna. Ja, blir det film igen. Det blir filmtime. In the vastness of human knowledge and the mysteries it attempts to unravel, some narratives challenge our traditional understanding of the world and the universe. One such account is contained in a controversial set of studies and stories known as the Terra Papers. Prostar is a collection of writings by Robert Morningsky, which he collected while researching an ancient story about the Star Elder, told by his grandfather. The collection presents an alternate history of Earth and humanity that is as fascinating as it is controversial. These documents reveal a cosmic-scale narrative that suggests that what we know about our planet and its inhabitants is deeply intertwined with extraterrestrial beings and ancient galactic empires. From the dawn of our planet to the evolution of humanity, the Terra Papers offer a narrative that is starkly different from what we have learned from history books. They suggest that our world is not what it seems and that forces beyond our understanding have determined the course of our history. The Terra Papers sparked heated debate and speculation, with readers torn between skepticism and belief. The writing is the intersection of history, mythology, ufology, and conspiracy theory, challenging us to question our understanding of reality. In this video, we'll delve deeper into the fascinating world of the Terra Papers, exploring the extraordinary claims they contain, the man behind them, and the various theories and conspiracies surrounding them. The man behind the Terra Papers is as intriguing as the narrative he presents. Robert Morningsky is of Apache and Hopi descent. He is not just an author but a storyteller, a researcher, and a man on a mission to share a story that he believes has been hidden from humanity. Morningsky's journey into the world of the Terra Papers begins with a remarkable family story. According to him, his grandfather was among a group of Native Americans who in 1947 came across a crashed spacecraft in the Arizona desert. From the wreckage, they rescued an alien creature that survived the crash, which they named Star Elder. The Star Elder, as Morningsky recounts, shares with them stories of space wars, ancient galactic empires, and the secret history of Earth and humanity. These stories, passed down to Sky by his grandfather, form the basis of the Terra Papers. Jag lägger en lite längre variant på den där filmen på vår telegramkanal. Eller så kan man själv googla. Det finns jättemycket att hitta om det faktiskt. Man kan ladda ner och läsa hela den där pappret. Ja, det var inte lättläst. Nej, det var inte lättläst. Men den finns faktiskt inläst
som man kan läsa, alltså inläst. Ljudbok. Som ljudbok också. Ja. Nu ska vi titta på lite mer film. Lite mer film, ja. Lite Hopi-folk, lite mer i nutid. This town, a lot of people are in communication with extraterrestrials. A lot of people, and it's very common. In contact with them, how? Like through taking like medicine or just normal? Just normal. His uncle who made this for us, he's all the time. If there's something, I don't know, a motor or something that needs to be repaired, and nobody knows how to repair it. They go to him, and when he dreams, they come to him, and they tell him how to fix it, and he fixes it. And Pancho's father, he's traveling all his life with them. They come and they take him to other planets, they train him, they cure him, they show him things. Ja, de har alltså bott på samma plats i Arizona i över 1000 år, men deras historia berättar mycket, mycket längre tillbaka i tiden genom översvämningar, bränder, världar före denna. Det är inte bara ursprungsbefolkningens historia, det är ett levande record, ett levande, vad säger man? En levande berättelse av tid, överlevnad och profetier. Häftigt. Mm. Enligt Hopis muntliga tradition så är vi i den fjärde världen. De föregående 3 slutade i förstörelse. Det var brand, is och översvämningar. Varje gång så kom några få igenom. De vart ledda ner under jord, skyddade av myrfolket. Fördes upp igen genom Sipapu, en portal som fortfarande är hedrad än idag. Häftigt. Ja. Myrfolket. Tänk, vi hade så långa historier tillbaka. Vi kunde berätta. Jag kommer ju inte ihåg vad jag gjorde förra veckan. Nej, någon det är gång. ju det då. Deras migrationshistorier är inte vaga. Det finns hällristningar som markerar varje stopp. Petroglyfer av spiraler, klansymboler och stjärnor. Var och en berättar vem som gick vart och varför. Det här är inte bara folklore, det här är minne som man har kartlagt på landet, skriver de här. Men de menar väl att det är ristat i sten. Och det här är väl den mest kända Hopi-profetian. Så säger att vi närmar oss en mänsklig brytpunkt. Det står det knutpunkt, står det. Att den läste inte brytpunkt. Där 2 potentiella tidslinjer bildas. Där vi går in i en värld av kärlek och ljus, och en annan där vi går in i en värld av krig och materialism. Det har Hopi-indian som ska förklara det här. Hopi tradition, this dividing of worlds is called the two paths, and is illustrated on a petroglyph in northern Arizona called Prophecy Rock. According to Hopi elder Thomas Ban Yakaya, this image depicts the end of the world, or the end of our current planetary cycle. We can see that there is one path that forks into 2. One path is going in an upward direction, while the other is beneath it. But then they will advance in scientific things, inventions, but they're going to destroy themselves with what they invented if they're not careful. So now we're right in the spirit, they said. We are either go all out for this kind of thing and destroy ourselves, or come back, search our spiritual instructions, search ourselves within us, something that should link us together. Because now we know that we are all alive. We are all linked together. Fascinerande. Ja. Riktigt intressant. Hopi har koll på solståndsdagar, dagjämningar, måncykler. De planterar majs i öknen utan bevattning. Det är bra jobbat. Ja, det är det. För jag har planterat majs och det går fan inget bra. Deras ceremonier är inte bara andliga, de är kosmiskt underhåll. Och de säger att när dansen slutar, då stannar världen, så de fortsätter att dansa. De söker inte uppmärksamhet, utan de skyddar kunskap till världen är redo. Deras Kashina-andar är inte myter. De är en del av ett system som är äldre än Amerika och som kanske är äldre än vad vi inser. De håller igång det här genom invasion, kolonisering och press på assimilera. Ja, alltså att de ska ju gå in i det vanliga samhället. Att de ska smälta in. Ja, jag tycker det är lite roligt att våran tarotläggning heter Kashina Knife. Ja. Ja, det finns profetior och en del har redan blivit verklighet. Andra som ankomsten av Askans kalebass eller teknikens falska väg. Ja, det är väl den han pratar om. Ja, den kommer lite för nära.
Och The Hopi ser denna ålder som ett sista test. Ett val mellan balans och kollaps. Hoppas vi väljer rätt. Ja, jag tycker ju att jag vet att jag har gjort det. Ja. Jag tycker ju det. Räcker inte med bara dig tyvärr. Nej, vi är ett par stycken till. Ja, men det är lite roligt. För Honey C. Golden hade tydligen gjort ett avsnitt här på YouTube. Eller Rumble. Ni får leta på henne. Honey som i honung. C som i C. Och Golden. Om mugglare. Ja. Alltså vi som är vakna är då de magiska i Harry Potter och resten är mugglare. Och de ska vara 85% enligt henne. NGOs kallar man dem väl annars, va? NPC. Ja, det är liksom det 3 bokstäver. Fy fan. Non-personal character. Ja, skitsamma. Nu är vi tillbaka på Hopi. Vi bara surfar förbi det här som om det vore ointressant. Men Hopi pratar inte för att höra sig själva. För de kommer ihåg det vi har glömt. Och de har väl kanske haft blueprinten för att överleva den här världen hela tiden. NPCs are roaming around us all the time. You know, like think about how many people are aware of things. And I've started to realize that there's all these NPCs who've been downloaded into this realm, and that's kind of what we're around a lot of the times. Like all the times you're like roaming around and you're like, meet somebody, you ask them a couple questions, go, oh my gosh, an NPC. Non-playable character is what it is. When you think of the movie Truman Show, he's sitting there and he's talking to his wife and she starts like selling him an ad. And he's like, who are you talking to? So when you're talking to NPCs, it's kind of what it is. You say something like, oh my gosh, they're bombarding our skies. And they're like, man, it's kind of cloudy today. And you're like, wait, what? But they're bombarding our skies. They're changing the weather. And they're like, what do you mean? It's supposed to be a cloudy overcast. That's what the weatherman said. I was watching Channel 7 News and they told me it was going to be cloudy. And then you go, NPC. The NPC is put in your path to drain your energy. Because when you go to have your conversation about whatever topic it may be, it just doesn't click. That's because they're an NPC. So they're draining your essence the entire time. You're better off sitting by yourself. You're better off sitting by yourself and meditating. They're just going to steal your essence. And everything is an energetic exchange. So if we allow that and we consent to that, that person will take away your essence. It's kind of just like sucking you all up. The seed corn of all development, all growth, all survival, energy. So energy, transportation, information, and manufacturing, these are the things that change humanity, that will change world power, and they are descending upon us in ways that are very unique. The technology is on the engineering benches today, but most Americans and most in Congress have not had time to really look deeply at what's going on here. But I've had the benefit of 33 years of studying and becoming friends with these engineers and these scientists. This technology can be built today with technology that is not developmental to deliver any human being from any place on planet Earth to any other place in less than an hour. To deliver Wi-Fi from space where you never need a cell tower to connect. To deliver energy from space where you never have to plug your phone in and it trickle charges and you can use that energy over time. It can be applied to cars, to houses. The technology of Edison and Tesla that we live with in our energy environment, our paradigm today, is expensive, it's dangerous, and it's wasteful. Plug it into the wall, but yet that's what we all do because we are used to paradigms. The power of space will change world power forever. And it doesn't have to be a big country to do it. It can be a small island country, let's say New Zealand. Because the technology, if optimized, can change world power, and there's nothing you can do if you don't have that power. The nature of power. You either have it and your values rule, or you do not have it and you must submit. We see that play out again and again in history, and it's playing out now. But we get trapped. Åka var du vill på en timme. Det verkar jättepraktiskt tycker jag. Det tycker jag också. Vi höll på i fan ett dygn för att ta oss dit vi ville. Ja. I 2 omgångar för vi ville hem också. Ja. Man pratar om energi. Philadelphia-experimentet. Där måste det gått åt en hel del energi också. Ja, det här är ju
Det är jättekonstigt. Ja, så vet man inte, är det en konspiration eller är det inte det, eller vad är det egentligen? Ja. Men mannen han pratar om i den här filmen som kommer här, han finns i varje fall. Ja, eller fanns. Eller fanns. Mm. Men USA eller vad det CIA eller vad man ska säga har ju varit inblandade i väldigt mycket. Försöka göra folk osynliga och mindkontroll och tidsresor. Ja, de har hållit på med mycket. Ja. Och mycket äckligt har de hållit på med Ja. också. Ja, nej, men den här filmen ska vi kika på lite. Heard about the Philadelphia experiment. In the early 1940s, the United States government orchestrated a top-secret experiment in the Philadelphia Naval Shipyard. The main objective of the experiment was to make a U.S. Navy ship invisible to the human eye with the help of force fields. However, the experiment went horribly wrong. The government used the USS Eldridge as a test subject. However, when the test began, the ship disappeared out of nowhere, leaving behind a mysterious green haze. Witnesses claimed that the ship appeared in Norfolk, Virginia, before vanishing into thin air again. The ship then reappeared in Philadelphia after a short while. However, the scene on board was truly horrifying. Some of the men on board reportedly went mentally insane. Others were shifting in and out of reality. But even more strangely, some men mysteriously disappeared and were never heard from ever again. And after the bizarre events, the government closed down the experiment and forced everyone to keep quiet about what happened. However, 40 years later, a man by the name of Al Balek came out and said that he was one of the men aboard during the experiment. Al claimed that when the ship was starting to disappear, he had jumped off the ship and traveled to the year 2137. But what do you think? What really happened during the Philadelphia experiment? Jaha. Jajamensan. Jajamän. Och det märkte vi att tröttna på politik. Det blir mycket annat nu. Usch. Den som inte gillar det, den får ju Låta bli att titta. Så enkelt är det. Ja, det är Men, det. Hopi, profetian. Ja. Det finns ju enligt dem då 2 vägar att gå. Mm. Den som går åt skogen och den som går bra. Och då är ju frågan, hur kommer mänskligheten som helhet, hur kommer det att gå? Kommer många att gå den bra vägen eller kommer de flesta att gå den dåliga vägen? Vart är en bra frågeställning? Det tror jag nog att det blir. Vi kan ju hitta på att göra om den annars. Jag känner mig som en gammal skakig kärring. Så. Styrkan. Magiken. 6 mynt. 10 mynt. Prästinnan. Kejsarinnan. Men gode tid. Jag tycker att det ser bra ut. det kommer att bli bra det här. Det kommer hörni. att bli bra det här, ja. Jag vill flytta upp dem en aning bara. Men snälla. Ja, mänskligheten har styrkan. Ja. Att välja rätt. Ja. Och tillgång till alla elementen Och för det att här göra det där och bli lite kul. riktigt bra. Den där oändlighetssymbolen är både där och där. Alltså så det kommer att gå bra. Det blir så bra. Det blir så bra. Och vi har så mycket mat. Jag vet, här får vi lite tilldelat i varje Ja, fall. som det är idag då så får vi gryn. Lite tilldelat. De väger upp åt oss. Vi får ta det lilla. Vi får ligga på knä där och få. Men det blir bättre. Det blir bättre. Men det är massa hemligheter här i framtiden. Det är klart att det är hemligheter. Det är det alltid. Ja, men jag vill ju ha reda på allt. Ja, du får nöja dig. Och... Så den stora andelen kommer ju att... Ja, kommer att få det bra. Det står för frodighet och grönska. Och den där nedre sträckan i Hopi-profetian, den som är den bra vägen, den är det ju växter på. Blommor och blader. Blommor och blader är det. Ja, det är liksom vi satsar på naturen. Det handlar om naturen, att vi blir naturliga. Och där har vi henne då. Ja, verkligen. Vi ska bara gå genom den där naturliga lilla porten där. Det är den materiella eller den naturliga vägen det handlar om. Ja, det blir naturliga vägen. Allting blir bra. Fantastiskt.
Hoppas vi snart får se det också. Jag tänkte ju säga det. Då tar vi 2 stycken kort här nu som frågan är, kommer vi att få uppleva det? Du och jag, ni som tittar. Det där är ju ett litet svagt, ja, kanske. Ja, och här gås det genom den här portalen. Men det är fortfarande mycket dolt där. Men det ska det ju vara. Ja. Ja, vi kanske får uppleva det då. Det vore ju himla trevligt. Och jag skulle vilja åka på den där 1 timmas resan. Ja, han sjunger ju det, Broberg, att målet är ingenting, det är resan som är något av. Och jag håller inte med. Fy fan. Ja. Vill du ha ett par till? Vad vill du fråga om då? Nej, men... Du vill ha förtydligande på någonting? Ja, lite förtydligande. Ja. Vad är det du känner att vi frågar nu då? Ja, jag vill bara ha lite mer Det är klarhet. Ja, det är lite tröghet, men alltså det kommer att vara en partiläge. Ja. På det hela taget blir det bra. Ja. Lite tveksamt om när. Ja, fast vi ska ju få uppleva det. Ja. Så då är ju frågan om vi kommer att bli 200 år gamla. Ja, eller om det är nästa vecka. Det sa ju liksom inte det. Nej. Hörrni, alltså, tusen tack för att ni tittar och ha en himla härlig helg. Ja, det ska bli fint väder. Ja, ja, om gott. de inte åker ut och sprayar något. Ja, det var det då. Ja. Ha det gott, hej då. Hej, hej. Jag tror jag ska fråga ändå hur stor andel av befolkningen kommer att... Huvuddelen. Helt fantastiskt.